Så jag ska beräkna värdet av uttrycket när x är lika med minus 5 och y är lika med minus 2. Så Jag får då 2 här multiplicerat med x som är minus 5. så blir det minus 5 i kvadrat. Minus 3 gånger minus 5 gånger Y, som är minus 2. Observera att jag hela tiden skriver parenteser runt de negativa talen. För Jag får ju till exempel inte här ha 3 gånger minus 5 utan parentesen. För Jag kan inte stapla två tecken efter varandra. Då måste jag sätta parenteser. Och så sen ser vi då talet minus 5 i kvadrat. Ett negativt tal i kvadrat det blir positivt så det blir 25. Så jag har 2 multiplicerat med 25 det är 50. Sedan minus här. Och vi kan låta trean stå kvar. Multiplicera. Och så tar jag minus 5 multiplicerat med minus 2. Ett negativt tal multiplicerat med ett negativt tal är positivt. Så det här blir 10. Så jag har 50 subtraherat med 3 gånger 10. Det här är 30. Så jag har 50 subtraherat med 30. Och det här blir då 20.